Där! Nu har jag sett till att den låg på golvet. Jag hittar en... Jag hittar bara ett dåligt vapen, fast jag vill inte ta upp det. Plötsligt jag hittar en blå kamp. Nu bara. Fast innan hittade jag typ en svindålig. Va? Får jag följa med dig? Ja. Tack så mycket. Jag ser det. Ja, vi kan ta den. Ja, kom med mig. Ah! Aj! Sebastian, har du sett bilden ändå? Jag har ingen material. Eller jo, det är den alls uppe i berget. Sebbe? Ja? Har du sett en bild? Har du kollat bilden som jag har skickat till dig? Nej, men det är jag som får följa med. Men kan du göra det nu då? Sluta, jag får följa med. Vad helvete är det här? Vad menar du? Jag skickar inte dig, Oden. Åh, oh, fy fan! Hallå, Timmy, ni får följa först. Vad är det med folk? Vad fuck gjorde jag? Här är den. Hallå, Housewave. En ligger där på. En ligger där så. Nej, han tog mitt skar. Dummer. Vänta, varför går... Jag har växt en jävla. Lägg av. Tack. Jag har inte min skar. Det är fint. Jag kanske kan hitta... Vad är det följa med, Simmy? Inte han? Åh, för han frågar inte ens. Alltså, jag blir med inte. Du då? Jag gör det ändå. Han säger aldrig någonting. Jag måste leta efter en skattkarta nu. Jag hittar ingen. Jag hittar en ballong. Hallå, jag tror inte jag har det på... Jag vill inte ha ballonger. Nu fattar jag, vi kan lyfta mig, jag kan sitta någon. Jo, Sebastian, jag har dig på Instagram. Titta. Sebastian, vem ringer dig då? Men hej, vilka idioter. Vem är Jeff the Killer? Gissa vem? Är det du? Ja. Vad är det här? Varför vill jag skicka ut? Vad är det här? Skattkortan! Jero! Och ingen annan, du får inte följa, du får gå! Du får gå! Ingen annan, bara Bella! Ingen annan, du får inte följa med! Han du får inte följa med, du som är den här. Du får inte följa med. Nej, men kom du. Åh, vi måste hitta en fyrhjuling. Men du får inte följa med. Han ja, får ja, inte det ska följa jag. Med. Oh, den. Oh, den. Jag vill inte titta på den jag skickar. Titta på den jag skickar till dig. Han går. Ska jag den här till mig? Ja, fast inte. Han lyssnar inte på en jobbiga. Nej, jag kommer inte lyssna på han. Så är det där jag skickar till dig? Ja. Men jag vill inte följa med han. Ta bort den igen. Jädra launchpad. Vilken vet. Den är hitåt. Hitåt.
Jag kommer inte ens. Du måste hitta en fyrhjuling. Har du material? Ja, har jag. Böge. Han är bög, han som följer då. Ärligt talat, han är inte snäll. Ta lilla pumpen innan du har den. Du har den lilla pumpen. Stick in! Nej, den är utanför stormen, den där skatten. Haha, man bryr sig. Det är inte roligt, Jare. Jag följer med. Nej, det är inte jag. Åh, kom. Jag kommer dö, Billy. Ja, jag kommer också dö. Eller skit, jag är golden scar. Jag vill ha. Nej. Hej, hej, tack, tack för den. Bögan, alltså, bög. Jag hatar den här filmen. Han är fan bögan, dumma, äckliga. Ja, jag håller med. Jag är fan inte det. Ursäkta mig. Han måste bara dö. Idioten. Någon snodde min kill, idiot. Idioten. Dummer är de med. Dummer. Är han dum eller är han jävla? Jävla apa. Faktiskt när det gäller jag. Vad fan är det som är jävla vilka apa? Jag tar den bara. Ja, de är jävla rosa. Oh, jävla råtte, jävla råtte. Oh, de är ju dumma dem. Någon som är dumma dem någonsin. Vad fan? Hallå, det är inte roligt, det är inte roligt, det är inte roligt, det är inte roligt. Käften, Sebastian. Ja, det var inte roligt, det är det faktiskt inte. Jo, det är det. Vad hände? Nej, tolv pruten med dig. Still. En sak, detsamma. Jag älskar att ta pruten med dig. Jag kommer skita på mig. Åh. Sebastian, svara nu, snälla. Visst. Åh, bög! Apa! De är ju dumma i huvudet. Någonsin jag har hört vad de där är noobisar. Nu ska jag liksom... Snälla. Jag fick en till. Vissa har jag ser ut. Nej, jag kom där, jag kom då! Jag måste dra min hoverboard! Tack så mycket att jag ger min hoverboard. Nej, Bella, vad är du om du kommer? Vad fan är det på dig? Där! Du måste hjälpa dig! Nej! Vad dör du för inte? Nej, nu ska de bara gå upp en dö! De är jävla unga, feta. De är feta, alltså. De är fetis, alltså. Tycker du inte det? Jag älskar också, de är fetis. Nej, de är fetisar i huvudet. De är så jävla fetisar. Hur går det med Bastian? Jag hann inte komma bara för att gå upp i luften. Jävlar. Nu ska hon bara böga upp en då inte döda mig. Snälla, böga upp. Det är alltså något som jag aldrig får kills. Åh, de är ju liksom pro, vad de ninja. Jävla pro, min hörninga. Nu ska de jävla dö. Jävla råttor. De där råttorna borde inte leva, eller hur? Nej, de är liksom dumma. De har någonsin sett.
Nice. Sebastian, ser du? Det är väl bra rot har. Ja, det är väl bra rot. Jävla apor alltså. Det fick jag göra ett litet apor, för jag måste göra ett jäkligt apor. Aj, aj! Jävla. De är liksom fetare än någonsin, någonsin. Sebastian, jag skrev någonting till dig nu. Ja, jag har någonsin sett dem. Gud då, din... Åh, jag fick den nästan! Det är bästa att det var fint till dig. Jag vill aldrig dö. Jag vill ta fallskärm. Jag vill ta airdroppet. Jag vill döda den där noobisen först, eller hur? Han ska dö först. Han ska dö. Tack så mycket att du dog. Kommer en annan idiot, eller? Tack så mycket, en golden score! Nu är det hela kjolen! Sebastian? Ja? Som du var skrev till dig där. Jag har också 5 kills. Gå dit och kolla vad jag skrev till dig nu. Jag kommer någonsin dö från början. Någonsin i hela mitt liv. Jag tittar sen. Kan du se mig eller? Ja, det ska jag också. Nej, jag ser inte. Hela natten, bara för jag är sjuk. Bara för jag är sjuk. Ja, det är därför jag ska skriva. Det är därför jag ska skriva. Åh, bra, bra, jag snygger dem upp under dig i alla fall. Ja, en golden score. En till kill. 6 kills. Big. Jag har jättemycket material. De är liksom apor, eller? Är de det, eller? Nu dör du, jävla apa. De är dumma i huvudet. Ah! Ser du, de är dumma i huvudet. Nej, jag kan prova. Jag knäcker hela mitt självhjort och tog sönder mitt liv. Jag ska ta sönder mig med hela mitt liv. Jag ska ta sönder PS4 istället snart. Snart tar jag sönder mitt. Allt mitt ska jag ta sönder snart. Jävla nu! De skjuter liksom nyar. Nu fattar jag vad jag är på. De är jävla snus. Ja, hallå, ni får inte spara då snorunge, jag är inte en snorunge. Nu är jag prov igen, nu är jag prov igen, nu är jag prov igen. Nu är jag prov igen. Jag kallar mig snor. Jag kallar mig snor. Det är inte roligt, eller hur? Nej. Varför skrattar du? Det är irriterande när du skrattar som en ing. Det är roligt att ni kallar mig snorunge. Inte roligt ändå. Kolla, jag vet inte hur många det är. Etta, 2 ettor, okej? Okay? 2 ettor. Ja, det är inte. Joj! Åh, oh, ja! Hur många är du då? Har jag mer om det? Jag vet. Åh, jag har i alla fall Nero! Nero! Ah, vad...